Hej och välkomna till YouTube-kanalen Vardagsprepping. Idag kommer jag även sitta in igen. Det hade jag helst gärna gjort det här ute, men vädret tillåter inte det och då har man inte mycket val. Jag tänkte visa upp en liten pryl som jag fick skickat till mig från ett företag som jag skulle utvärdera och känna på. Företaget heter Sandberg och om ni inte känner till det så har företaget baserat i Danmark. De sysslar mycket med teknik och bland annat powerbanks. Så jag fick en powerbank skickad till mig för att testa. En handcrank powerbank 20 000 mAh redan på. Så ser kartongen ut. Liten, som ni märkte på namnet, så finns det en vev på den. Och det finns lite andra finesser som jag tänkte gå igenom. Men i den här kartongen så låg det en enhet. Med, ja, som den ser ut. Den ser ju lite större ut än normalt en powerbank brukar göra. Och det finns anledning till det. Och jag kommer till det sen. I den här låg det även två USB-kablar, en USB-A till USB-C och en styck USB-C till USB-C. Det är rätt bra att skicka med bägge. Enheten, ja, den har en stor lampa på framsidan, det är det vita som ni ser här, med tre styrkor samt blinkande strobeljus och SOS-blinkning. Den har även lampa på sidan som en ficklampa. Man tänder den lampan på den knappen och den lampan på powerknappen. Den har även fyra styck USB-utgångar, två USB-C och två USB-A. Alla fyra kan användas samtidigt. Den har quick charge, den har power delivery, den har alla möjliga sätt att ladda den på. Den har även genomströmmande laddning, kan man kalla det. Det vill säga, om du laddar in den här enheten med en solcellsladdare eller en strömladdare, så kan du fortsätta ladda på de andra tre. Så att den har, laddar du enheten så fortsätter du ladda telefonerna eller din GoPro eller ja, vad det är nu du vill ladda från enheten. Vad kan jag mer säga talen om den? Den väger 729 gram har jag för mig. 5 års garanti, vilket är riktigt bra. Och den har en vev. Och då kan man ju tänka sig, går det verkligen att ladda den här enheten med en vev? Ja, vill jag ju påstå att vill du ladda den så enligt tillverkaren, vilket vi inte har testat för jag har inte lust att göra det, så går det att ladda från 0 till 25% på 4 timmar. Men då måste du hålla en genomsnittlig vevhastighet på 3 varv per sekund. Det vill säga 180 varv per minut i 4 timmar. Och jag har extremt svårt att se att någon gör det. Och då om någon snabb räknar så, ja, 16 timmar i 3 varv per sekund så har du laddat hela powerbanken. Men däremot har den en finess som jag tycker är riktigt bra med det, att du har en vev i och med att du har lamporna på. För du kan när powerbanken är slut ändå ha lyse. Ja, då är jag i min mörka källare. Då tänder vi upp lampan. Steg 1, steg 2, steg 3. Visst lyser den lilla ädra powerbanken väldigt, väldigt starkt.
Så jag testade att veva den här powerbanken när den var full, tömd. Den ska inte vara full när man håller på att veva den. När den var helt tömd, den stod på 0%. Det gick inte att ladda telefon eller någonting sånt. Jag vevade 10 minuter och då varade den här lampan, det vill säga den, i 16 minuter. Däremot, när den här powerbanken är helt tom, när du inte kan ladda telefonen, du kan inte ladda dina headset, vad det nu är du tänkt ladda, så är det en liten funktion här kvar. Det ligger nämligen batteri kvar till lampan. Så sätter du den här på högsta, så har du 46 minuter kvar, hör jag för mig, av batteritid innan den bryts. Så dels har du batteri kvar, när även om du inte kan ladda någonting, dels av 10 minuter så laddning här, så har du 16 minuters ljustid där också. Men nu är det som så att vi har ju en lampa till där. Den testade jag också och laddade. Och då vevade jag 5 minuter. Givetvis, powerbanken var helt tom. Det gick inte att ladda telefonen. Lampan här slocknade nästan direkt. Och så vevade jag 5 minuter. Ungefär 3 varv per sekund. Och sen tände den. Och den lös 2 timmar och 50 minuter på de 5 minuternas vevande. Så det var ju riktigt bra. Vad kan jag mer säga om den här? Det har ett handtag, givetvis. SOS-funktionen jag har pratat om. Genomströmning. Quick charge. Hela laddan klarar att ladda på samtliga portar 20 watt sammanlagt. Du har USB-C, en USB-C-utgång och en USB-A-utgång som har högre, men de samsas alla om de 20 watten annars. Ni kan läsa mer om de här funktionerna i länkarna som vi kommer lägga med i beskrivningen. Dels länkar till den här. Och även även inlägget till bloggen där jag har mer sammanställt all information vad jag har hittat på med den här lilla apparaten. Slutsats. Jag gillar den, men jag skulle vilja kalla den en lampa med inbyggd powerbank och vev. Nu är den powerbank med en vevladdad powerbank, vilket jag tycker känns lite missvisande. Det hade varit bättre om de hade döpt den, tycker jag, till en lamp with powerbank and hand crank. Nej, jag är positivt överraskad på den. Jag gillar den. Och gillar ni oss så tycker jag att ni trycker gilla-knappen på filmen och på sidan. Så får vi se när vi hörs igen. Återigen, tack Sandberg för förtroendet att jag fick testa den här. Och vill ni läsa mer om det här testet så gå in på vår blogg vardagsprepping.se. Så får ni se vad som finns där. Så länge. Peppa lugnt och glöm inte vattnet. Och för Guds skull, glöm inte ladda era powerbanks. Hej då!